Humble Group är en modern FMCG-aktör som utvecklar nästa generation av hälsosamma och hållbara produkter. Vi har idag samlat över 40 bolag som är en del av vår familj, där vi med gemensamma krafter utvecklar de här verksamheterna och produkter som möter nästa generation av konsumenter. Vi tror att det här är framtiden och vi är med och leder utvecklingen mot hälsa och hållbarhet.